Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag öppnar vi en 12-dagars kalender och det här är en 12-dagars sminkadventskalender ifrån det här märket som jag fortfarande inte kan uttala. Hur många gånger vi ens pratar om det här märket. Men det här är alltså en kalender, jag har köpt den på Lyko och jag länkar en reklamlänk nedanför. Men det här är 12 dagar av color, så det här brukar vara färgglatt smink. Och den är inte vansinnigt dyr och det brukar vara jävligt bra värde. Och det här älskar jag. Kan man så, och sen drar man bara ut dem så här. 12 här. Och så åker nästa ner, jag älskar det. Jag tycker att det är genialisk craftsmanship på den här. Och idag så i alla fall så ska vi givetvis öppna den här adventskalendern tillsammans. Oj, min kamera blev lite överhettad. Men hur som helst så ska vi definitivt öppna den här adventskalendern ihop idag. Så vi hoppar in i 12 days of color med det här märket då. Och i första luckan så är det någonting som har väldigt jävla lite, i stort sett ingen färg. Och det är 100 the lip gloss. Och det är ett genomskinligt, just det, läppglans. Roligt med ett fullstorlek läppglans såklart. Men vi pratar ju 12 days of color. Give me some color. Men det är klart, det kanske kommer något annat läppigt här som man kan lägga det över kanske. Men spännande, fullstorlek i alla fall. Lip gloss. Nästa, alltså jag älskar systemet på det här. Det är jävla genialiskt. I lucka nummer 11 så har vi en fullstorlek av deras The No Rules Stick 114. Och det är, oj, det är alltså ett rouge stick i full storlek och det är en jättefin färg som jag tror att jättemånga skulle vara smickrande i. Är färgen 114 tror ni? Oavsett i alla fall, så jättefin färg. Love that for us. Så två full storlekar hittills, I love it. Lucka nummer 10. Och i lucka nummer 10 så har vi en the automatic lip pencil. Och jag ska bara kolla så att min hund inte låg där nere. Då hade ni hört om jag hade träffat honom, men det var ju inte hur han var det där. Men det här är alltså en, ni vet, oh, vilken fin färg. Det är, färgen är 244 och det är en upp och ner skruvbar penna i läppformat. Jättekul produkt, verkligen. Så automatic lip pencil. Tre fullstorlekar. Då kan jag säga direkt att den här är definitivt värt prislappen, för den är inte jättedyr heller om man vill ha mycket fullstorlek smink i vinter. Den vill bara nästan i alla fall. Lucka nummer 9. Åh nej. Oh, why? Jag hatar hårband. Det här var ett ganska nice hårband i och för sig, men vi hade så mycket potential att göra så mycket bra ihop. Jag kommer inte ihåg om det var så mycket utfyllnad förra året, men jag kan väl kanske ursäkta en utfyllnads lucka om det är 11 andra fullstorlekar. Men har vi sån tur? Det är tvek. Lucka nummer 8. Och där har vi The 24 Hour Cream Eyeshadow i 113. Kolla guldet. Lägg av. Kolla guldet. Wow, vilken ögonskugga. Okej, jag orkar inte. Jag gör inte det. Wow. I lucka nummer 7 så är det The Moisturizing Primer. Den här har jag testat. Och den här är faktiskt jättetrevlig. Det är en fullstorlek för övrigt, vilket jag älskar. Och det är en fullstorlek återfuktande primer. Så det är lite som en kombination mellan primer och moisturizer. Och den är super härlig på huden. Väldigt lätt, väldigt väldigt lätt och väldigt enkel att använda. Lucka nummer 6. Blå. Det är 850 The Color Pen Eyeliner. Det är en blå flytande eyeliner. Lägg av. Jag älskar alla sminkprodukter hittills. Jag vill behålla alla sminkprodukter hittills. Det har aldrig hänt innan. Och en blå flytande eyeliner. What? This is exactly what I want. Wow! Okej, lucka nummer 5. Då vill jag ha något beige nu då. Ögonskuggor. The highlighter i 512. Oj, vilken fin highlighter, eller?
Oh my goodness. Alltså ska jag behöva behålla alla produkter ifrån den här kalendern? Alltså då måste vi göra en TikTok eller en reel eller? På de här produkterna. We have to. Åh, nummer 4. Det går fort eller? Men jag kan inte hålla mig. I lucka nummer 4 så har vi the hand cream. Oj, vad slängde jag ut? Hallå? Något åkte ut men jag vet inte vad det var. Eller jag inbillade mig. Alltså, jag ser verkligen ingenting. Och jag städar på golvet idag så det... Ja, det är i alla fall en handkräm. Och den verkar... Den doftar... Ingenting. Jo, lite kanske. Jag har doftat väldigt mycket idag så det är mycket, mycket doft här inne. I lucka nummer 3, det är något lila! Vad är det då? The Color Mascara. Vi har fått den, det här är färgen på mascaran. Det är en blå lila. Jag måste bryta den. Nej men gud, kolla lila. Oh my goodness. Jag ska behålla allting. Jag ska behålla allting. Och det är väl hårbandet kanske som ryker då. Lucka nummer 2. Läppstift eller? Alltså de är så fina, de är så här matt. Matta också. Som gör att de är så sjukt fina. Här har vi ett The Lip Balm. Står det. Ja, man skruvade ut den. Oj, vilken fin ljusrosa lipbalm hörni. Oh wow. Vilken jävla snygg. Man har så här jag aldrig sett innan. Älskar förpackningarna. Sen ska vi se vad som gömmer sig då. I lucka nummer 1. Och ni vet ju det sen tidigare. Att jag älskar när det är det bästa sist. Och det här är 503 The Longwear Lipstick. Oj, nu petade jag på hela sidan när jag drog upp den. Oj. En jättefin ljus, liksom typ brun eller? The Longwear Liquid Lipstick måste det i alla fall vara. Det är i alla fall liquid lipstick. Och där har vi alltså öppnat Color Countdown. Nej men alltså den här är så gullig, jag älskar den här. Där har vi alltså öppnat, jag tror att det är den snabbaste unboxingen vi har haft någon gång. Men det är så jävla simpelt, I love it. Hårbandet är inte en favo. Handkrämen är inte heller en favo. Allt annat vill jag ha kvar. Jag kommer behålla allt det här. Jag älskar, det här är en så fin kalender. För väldigt, väldigt liten prislapp också. Vilket jag verkligen tycker om. Very good, I love it a lot. Jag vill jättegärna höra era tankar om den här adventskalendern givetvis nere i kommentarsfältet. Och så hoppas jag att vi syns i min nästa video.